I dag kör vi på en liten emptis, tänkte jag. Och produkterna jag pratar om i videon länkar jag i beskrivningen. Och glöm inte att prenumerera. Ja, det här är i alla fall emptis, alltså skönhetsskräp. Eller skönhet som tagit slut, kanske man ska säga. Så vi går igenom dem. Och så kommer jag berätta ja, lite vad jag tyckte om dem, men kanske inte så mycket. Men lite grann. Ja, vi kan börja med det här schampot från Monday. Jag köpte schampo balsam från Normal. Alltså schampot tyckte jag, det är gentle schampo. Jag tyckte, alltså mitt hår kändes jättetort när jag, ja jag vet inte. Det kändes torrt och strävt tyckte jag. Så nej. Eller den är inte slut, men jag har lagt hällt i den i en annan shampooflaska. Men ja, vi får se om jag använder upp. Så jag tog med förpackningen. För jag tänkte, varför ska jag spara den då? Men ja, det var ingen höjdare i alla fall. Så kan jag inte rekommendera. Och inget omköp, såklart. Sen har en duschtvål tagit slut från Naked, eller Beauty by Naked, och den är Coconut Crush. Den luktar sjukt gott och älskar att det är tungt. Jag köpte ju både kroppsskrubben, tvålen och body lotion. Så jag har body lotion kvar, men luktar skitgott tycker jag. Och ja, vad ska man säga om en duschtvål? Man blir ren. Ja, luktar gott. Så har jag en liten kroppsskrubb från Bubble Tea. Ja, alltså jag tyckte den här, det var jättefå skrubbkorn, var som en ja, mjölkig lotion liksom mer. Så jag skulle inte kalla den för kroppsskrubb direkt, eftersom det skrubbar ju liksom inte någonting. Men ja, så det är väl, ja, inte igen. En nattkräm från Avant. Den har jag faktiskt tyckt om väldigt mycket. Och när jag har haft så mycket problem med ansikte så har jag kunnat använda den ibland. Ja, men inte så ofta. Men de gångerna jag använde den och innan det var som värst med mitt ansikte så tyckte jag om den. Och det är ju med, vad heter det? Shea butter i och lite som det. Gott är gott. Tyckte bra om. Så har jag tagit slut på Revolutions lilla blur primer. Ja. Jag vet inte. Helt okej, okay. Man blir matt. Lite slätare hy. Men jag vet inte om sminket satt så bra direkt. Men ja. Och så går vi in på en liten smoothie. Deras watermelon jelly cream. Den har jag tyckt bra om. Jag fick ju hem hela serien i PR. Så tyckt bra om allting. Ja, och så nästa lilla produkt är en ja, läppmask från U-Star, från Essence. Då är det deras Jelly Sleep Mask. Det luktar lite vanilj. Men jag vet inte. Alltså det finns ju bättre. Men den kostar ju ingenting. Och jag har faktiskt beställt en. För jag såg att de hade en. Ja, Essence brukar ju få lite nyheter ibland. Och den här Emily in Paris beställde ju jag när det var nytt. Men jag har beställt hem en. Ja, lite nyheter från Lyko. Som kommer snart. En till produkt från Essence. Det här är ett oljeserum. Också tyckt bra om, doftar gott, svagt, och det har varit bra när min hy har varit så jäkla torr. Och det är alltså persika, vatten, heter det så, nu översatte jag direkt här, peach water and peptides. Tyckt bra faktiskt. Ja, den är helt hopknöcklad. Det är i alla fall en hårmask från We Are Paradox. Jag gillar inte de här förpackningarna alltså. Men
Och sen jag hoppas att den här inte luktar tandkräm eller någonting. Jag vet inte, vet inte vad det luktar, om typ tandkräm eller någonting. Jag har tagit slut på en concealer från Makeup Mecca. Och den har jag använt och täckt mina orenheter och sådär. Så den har funkat bra som det. Och gömt under foundation. Jag har en till. Jag beställer hem en till. Och så har jag haft slut på en Idomin. Jag smetar på det på kvällen innan jag la mig. Det blir bättre. Och Idomin är tydligen bra för ansiktet. Så har jag ju slut på en liten en Promergy. Ja, typ en booster. Så jag använder den några dagar. Så länge den räckte. Det är mycket återfuktande egenskaper. Det är lite 3 ml, så det räckte inte så länge. Det är lite svårt att liksom prova de här jättesmå. För de tar slut på en gång. Så man hinner inte riktigt få en bild av mer än typ första intryck på dem. Jag gjorde slut på en mascara. Eller gjorde slut, den är öppnad för länge. Det är LH Cosmetic. Fransarna blev fina, tycker jag. Och så är den från YouStar då. Den luktade väldigt mycket. Och sen, man blev nästan lite chockad. Den luktar väldigt, väldigt mycket. Och ska mascaror lukta? Aldrig tänkt på det. Och så en parfym. Jag vet inte om ni ser märken, men det är i alla fall YSL Black Opium. Älskar. Jag vill ha stora förpackningar. Men någon gång kommer jag köpa den. Och sen är det lite masker då. Då är det Garnier och Makeup Mecca. Tyckte bra om den här från Garnier. Tyckte jag om bäst. Så det var lilla månadens empties. Det var ju några i alla fall. Så jag länkar ju produkterna om jag hittar dem. Så får jag tacka att ni tittade och glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video.